Det er ikke resultatet, det handler om. Det er indsatsen. Det er det, vi leverer, det handler om, ikke? Gutter, kom. Vi skal gå fra banen med oprejst pande og sige, at vi gjorde fandme alt det, vi kunne, ikke? Det er det, det handler om. Godt. Kom ind! Ja! Kom så, Jon! Ja, då har nu spalt tvårdis mot Ryssland. Vad säger du? Jo, det har varit spännande, det är lärorikt och det blir halva här 2 minuter så jag har vi vanligt vi tar lära oss ner och bänka där nästa för möta dem. Vad är det största månaden att det och Island där? Nej, största månaden det är vikten och hatten. Där har 15 kilo mån och ötten läkar någon och är 15 centimeter mån. Atlastan alla linjerna så tar vi allt tar först och vi skulle börja snägg mer för att komma till 100% chans att här skulle så det är nog det. Det måste vara pumpa väkter nu att komma hem. Ja, och äta mer. Jag vet inte vad uppskriften är men om vad jag vet så ska nog köra. Träna väkter och växa 20 centimeter det är alldeles gal. Det var inte med smälter så alltid att ha tvårdis nu. Nej, men vi visste att det för att ta först och det var ganska synd större månader än vi hade kom. Men vi måste bara säga att det har varit näkt bättre vid jag tvärdister och fokusera på att ta post då. Hej gutter, 100% bedre dag. Det I er ved at i gang med, det er at lære nogle af de her ting. Så derfor kan vi sagtens leve med, at man taber. Det er ikke det, det handler om. Det handler om, at vi prøver ligesom at tage et skridt i den rigtige retning, og det gjorde vi da. Meget flot kamp, Trondor. Hvor er du i? Super kamp i dag. Der er nogle afslutter, men du udfordrer på den rigtige måde. Men det er der mange, der gør. Det er der mange, der gør. Det er dejligt at se, at du blev så scoringssikker derude for Bambi på plads is der. Det er helt fint. Altså, så det er godt. Så hey, tag det med. Tag det her med. Vi tager noget video og alt det der på det, og jeg skal hjem og kigge på det. Der er jo ingen tvivl om, at hver gang de sætter et pres ind på jer, så lægger de 10 kilo ekstra oveni. Det ved vi alle.